Som en galning här och kör. Titta på Gabrielsen. Han ska snacka med Koen Paulsson. Oj, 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 oj. Nu gör han bort sig. Ja. Nu får han skämmas, Gabrielsen. Nu får han skämmas. Ja. Kan vara någon ny skanke som har fel ute. Ja, hoppade ihop plassen inne, Gunnar. Jag förstår dig. Ja, jag förstår dig, jag med. Men det kan han ta in i på när ingen ser på. Ja. Det blir häftigt här, Gunnar. 3-16 på Keshmaker. Michael Keshmaker! Belgium! Det är bara att lyfta på hatten för honom. Inga naturen. Mina damer och herrar, ladies and gentlemen, the fastest in the first round, här i Höljes, till Ultimate Shadow! Längst ut med ett kört och så ser jag i den. Du, det är ett lyd på ja, det är det. Det är det. Det här kan bli...
Sweden. Thank you. Very nice place. Have you counted how many times you have been here? Yes. Teamchefen är på en bak.
Ja, det är Sven Roger Andersson föran Mats Öhman. Och han kör ju från oss. Det är Sverige, det var ett enkelt och framöver. Ja, inte bra. Då har vi
språksvårigheter. Ring på Gruvborg 1, 46, 31, 46.
platsen som ringde svart flagg förra gången. Kevin, kom här nu, nu får vi åka hit bortåt.
Ja, vi ska ha prisutdelning här för dem. Vi ska se om vi får hit. Ja, ni ska komma ihåg folk. Det här är alltså en total premiär. Mm. Och det finns aldrig någon som kan ta ifrån Kevin Hansen att han vann den första tävlingen någonsin de körde de med bilarna. Vi höljer nu. Vi höljer sig. 2012, den första juli. Ja, här kommer han. Super 600 och det här är så att
det blir dubbelt kväll på pallen i alla fall. Ja, det blir det. Det blir det. Men här kommer till nu. Han är men Åkesson, han vandrar på. Thank you.
Och jag menar, det är det som att man kan göra den här baronen inför fortkörning. Fortkörning, det känns som att man ska göra en annan sak. Ja, då är det så att det är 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 så